Svanes. Min gulli. Hallo. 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 Ah, mysa mig. Nej, inte rumpa i huvudet. Och det är roligt, så när man kollar på filmen man spelat in, då sitter han typ så här, bara, är det jag? Är det jag som är på filmen? Varför låter jag sådär? Hallå? Hallå, är det konstigt? Vem är det på filmen? Vem är det på filmen? Vem är det? Vem är det? Vem är det? Jag säger hej! Jag säger hej då! Jag säger hej! Kan ni vinka? Kom, sitt, sitt! Hej, hej! Vinka! Här är du själv. Kolla, det gillar du. Oj, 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 vad konstigt det är. Oj, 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 vad konstigt. Vilka är det? Vilka är det? Vilka är det? Hallå? Hallå? Svennis? Kan du säga? Vinka. Sitt. Vinka. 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 Ja! Inte gå till den här. Vad kallar du på? Vad kallar du på?